Ja, Thomas, hur ser vi tillbaks på gårdagens match mot Oskarshamn? Ja, men det var väl ingen höjda match, men starkt att kunna vinna ändå trots att vi inte tycker att spela på topp. Det är lite långa ledningar tycker jag. En grej som vi diskuterade för flera omgångar sedan var ju vårt powerplay, och senaste tiden har vi varit effektiva. Ja, vi har sett bättre ut i powerplay, absolut. Så att, det är något vi tar med oss. Till kommande match så har ni exempelvis Einar Emanuelsson tillgänglig. Vad betyder det för laget? Ja, men han har ju varit bra hela säsongen tycker jag, med sin fart och speed. Och tycker han gör sin bästa säsong. Har också gjort många game winnings för oss. Nu väntar möte med Frölunda. Hur går tankarna kring motståndet? Ja, vi möter en motståndare som resultatmässigt har varit ganska skrala sista tiden. Och får jobba för sin topp 6-plats. Högmotiverat lag. Vi vet att det är ett bra lag. Vi vet att de tycker om att få ytor. Alltså ska vi inte ge dem ytor. Sen ska vi försöka vässa till vårt spel också. Vad är det framförallt som vi behöver göra bättre jämfört med Oskarshamnsmatchen? Ja, vi behöver egentligen bli bättre på alla punkter tycker jag. Ta fram pucken i ett högre tempo. Jobba hårdare mot endspelet. Vara mer noggranna i allting vi gör ska jag säga. Så att det är som över hela spektrat vi behöver snäppa upp lite grann. Det tror jag vi kommer att se imorgon. Fick tillbaka Ilomäki Olausson senast. Vad betyder det för laget? Ja, det är alltid bra. Vi har ju i princip alla tillgängliga nu, så att det innebär att det är konkurrens. Det innebär att också spelare som är utanför laget som får knyta nävarna och köra. Vi kommer att behöva alla in i kaklet. Så här.